Tjingelångan och välkomna till den här videon. Jag tänkte gå igenom hela vårt utbud av kem helt enkelt. De här videorna har vi gjort några tidigare, men det uppdateras ju hela tiden. Så att jag tänkte förklara lite kortfattat om varje produkt, vad de gör och lite så då. Och så går vi igenom alla de här flaskorna som står framför mig på bordet. Och börjar vi med, som brukar vara då det första steget, en kallafettning. Och våran heter Dissolve, finns i 1 liters, 5 liters, 25 liters, fat och sådana grejer. Och en kallafettning använder man för att få bort all form av petroleumbaserad smuts, det vill säga asfalt, diesel, bensin, bitumen, alltså det som kommer uppstängt då från vägarna och sånt där. Och även vissa brukar ju säga att tjära, men det var ju länge sedan man använde tjära. Men kallafettning använder man primärt på vintern och den tar bara petroleumbaserad smuts. Så att den här går inte att få bort flugor och mygg och sådana grejer, utan det blir nästa produkt. Här är våran alkaliska avfettning som heter Extract, och en alkalisk avfettning den använder man till all typ av organisk smuts. Alltså kallafettningen är ju för petroleumbaserad smuts och det här är för organisk smuts. Det vill säga flugor, mygg, sand, jord, fågelspillning. Grym att rengöra husfasaden med, däcksidor, allt möjligt. Kommer det superkoncentrat så att en sån här flaska räcker, 1 liter blir ju en bra bit över 20 liter färdig produkt. Vi har den även ready to use, det vill säga att då är den redo att användas direkt. Och det roliga med de här är att de är helt märkningsfria trots att de kommer i superkoncentrat. Det vill säga inga farosymboler på baksidan som de flesta av våra produkter. Men en grym året runt produkt. Den här bara måste man ha i sin tvättarsenal oavsett vad det är för fordon man ska tvätta. Här är våran Elevate Snow Foam som är precis som det låter då en Snow Foam. Alltså ett förtvättsmedel men lite snällare än den här extrakten som jag pratade om innan, den alkaliska avfettningen. Den här är tänkt att användas tillsammans med våran Foamlands och till er som liksom har ett bra skydd på bilen och kanske primärt under sommaren. Bara duscha ut, ger ett superhärligt skum, löser upp all form av organisk smuts också, men inte riktigt lika stark som en alkalisk avfettning, men starkare än ett schampo. Så någonting mitt emellan, men grym för underhållstvättar, man kanske har stora fordon som lastbilar eller båtar eller något annat sånt. Då är den ju grym. Sen kommer vi till en flygrostborttagare. Våran heter Relieve och det här är då en flygrostborttagare / en fälgrengöring. Så tänk då att lösa upp riktigt så här ingrodd satt bromsdamm och smuts och skit som sitter på fälgarna. Men man kan även använda den på lacken för att få bort så kallad flygrost. Det vill säga små metallpartiklar som bränner fast på bilen som kommer dels från dubbar på vägen, från dina egna bromsar, från någon annans bromsar och sånt där. Och den här finns också i flera olika storlekar och volymer. Jätteenkel att använda, bara duscha ut och sen så blir det lila när den börjar bli redo. Så att en grymt jäkla effektiv flygrostborttagare som både går att använda på lacken och på fälgarna. Sen kommer vi till våra schampon och vi har 3 olika modeller och instegsmodellen heter Purify. Ett jättetrevligt schampo som skummar enormt mycket. Jättehögt blandningsförhållande, närmare 1 till 2000 i blandningsförhållande. Så en sån här halvlitersflaska, det blir nästan 100 tvättar. Innehåller inga keramiska saker eller något sånt utan mer ett klassiskt glansschampo. Grymt att använda under vintern eller till lite större fordon eller till vad som helst. Och sen går vi till nästa modell vi har som heter Purify S+. Det här är då ett schampo, ganska motsvarande det vi tittade på innan, men med avrinning i också. Så det här är ett schampo och lackskydd i samma produkt. Och det man får vara med på, när allt ska vara i samma så blir det att det blir lite lägre blandningsförhållande. Det här ligger på någonstans 1 till 250, 1 till 300 någonting. Det skummar lite mindre, men det blir ju liksom ganska enkelt att använda i och med att du både får avrinning och rengör i samma vända. Så att ett grymt schysst underhållsschampo, allround-schampo eller för er som inte vill stå och spraya ut massa grejer i efterhand. Då har vi kommit till vårt sista schampo och enligt mig vårt absolut bästa schampo. Riktigt jäkla effektivt glansschampo som ger fantastisk glans, grymt med skum. Det är helt märkningsfritt, alltså inga farosymboler och sådär på baksidan. 100% biologiskt nedbrytbart. Supereffektiv rengöring, men framförallt blir det ju helt galen glans när man är färdig. Och den här finns då i en som vi kallar för original, som är då typ färg och doft som vi har haft genom alla år. Och sen även i hallon, så att den finns i 2 olika varianter, såklart samma schampo annars. Men ett så kallat typ keramiskt glansschampo, så att grymt skum och jävla massa härlig glans i det här.
Och nu börjar vi komma över till själva lackskyddsdelen och lite våran signaturprodukt heter ju Refract. Det här är ju, tänk er typ ett sprayvax 5.0, så att ett keramiskt spraylackskydd som ni applicerar på antingen blöt eller torr bil. Jag föredrar absolut på torr bil. Något dusch i duken, applicera ut typ över hela huven, vänd på duken, buffa av. Ger jättehärlig avrinning, alltså ett jättefint skydd, fantastisk glans, innehåller även lite fillers, man döljer lite lättare typ tvättrepor och såna här grejer och håller upp till ett par månader. Så att ett fantastiskt lackskydd som är jätteenkelt att lägga och självklart kan man lägga det här på alla typer av folier och PPF och även på matta lacker faktiskt. Men grym jäkla produkt på, ja, men för att få upp ordentligt med glans, bra lackskydd och så döljer ni lite repor och såna här grejer. Här har vi Amplifies med våran Wet Coat och en Wet Coat är ju egentligen lite så här hybridprodukt så att det är ju ett keramiskt lackskydd det här också. Men man duschar ut det på blöt bil och bara spolar av. Så antingen använder man det här som en standalone produkt, alltså det vill säga man har schamponerat, tvättat sin bil och precis innan man normalt sett ska torka den, då duschar man ut den här, spolar av och sen så har man lackskydd direkt. Eller så använder man det för att underhålla, alltså då kan du använda den som en standalone-produkt, men du kan använda den för att underhålla våran Refract och övriga lackskydd, eller ja, vad du nu har för lackskydd på bilen. Går att späda hela vägen upp till 1-10, så en superdryg produkt, givetvis helt märkningsfri, 100% biologiskt nedbrytbar och ger bara asskön avrinning och även såklart bra glans. Här har vi våran Apex som är då, vi kallar det för en quick wash. Det här är ju en liten så här halvskum produkt. Det här är ju som att åka runt med shampoo, eller så här, avfettning, shampoo och lackskydd i samma produkt egentligen. Så typ ett sprayvax men som även rengör. Man duschar ut det på ytan, blir lite fet hinna, den lyfter upp smutsen och sen torkar man av det. Grym att ha liksom så här på bilträffar, kanske till båten, till motorcykeln eller andra ställen där man liksom inte kanske har tillgång till att tvätta bilen med en högtryck och sånt där. Grym universalprodukt, använda typ för att torka av dörrgångar och lite andra grejer och sånt. Men bara ett jäkla härlig, liksom, ja, en quick wash. Och tänk då på, ja, men lite så här lätt nedsmutsade ytor. Det kanske är fågelspillning på bilen, man precis har tvättat den och sånt där. Men en jäkligt grym allround-produkt som fungerar till det mesta. Lämnar då en liten lätt vaxhinna efter sig som ger jäkla skön glans och ja, men lite lättare avrinning också. Här är Apex Plus som vi kallar för en gloss booster och det här är också en av mina favoriter. Grym jäkla produkt att använda som torkstöd. För att det finns ju lite nackdel med när man har jättefin avrinning på bilen. Då får man väldigt lätt stående vatten. Det vill säga, det regnar på bilen eller det är fuktigt ute eller någonting så kan man få liksom, att vattnet stannar kvar på ytan och då kan det bildas som små kalkfläckar eller ja, inbränningar och såna här prylar. Och då är den här grym att underhålla med. Så att den här är tänkt att underhålla och använda gärna typ vid varje tvätt. Precis som med wetcoaten så duschar man på den på blöt bil, men det är precis när man ska torka. Så man spolar inte av någonting utan duscha ut den, torka med din torkduk. Den kommer hjälpa till att få bort lite kalkfläckar och sånt i och med att den innehåller ättiksyra. Boosta på glansen och galet och ger en fantastisk så här härlig värme, djup så här klassisk typ Canuba-vax-feeling. Och sen så kommer det ju bara, den kommer poppa som satan bilen sen. Så använd gärna den här i kombination med någon av våra lackskydd när ni tvättar sen, för då kommer det verkligen bli grymt. Refined är våran plast- och däckglans, precis som det låter. Man använder det på däcksidorna för att få så här härligt, ja men så däcken ser nya ut igen. Även på plastlister och gummilister och allting sånt. Jätteenkel att applicera, kan applicera på både fuktig och torr yta liksom. Har ett långt hållbarhet, skapar en skyddande hinna så att däcken håller sig fräscha under en längre tid och förvånansvärt lång hållbarhet. Men fantastisk produkt just för plast, gummi och ja, allt som har med det att göra. Så att Refined, våran plast- och däckglans. Här är våra glasputsar eller glasrengöringar. Alltså kanske vår minst sexiga produkt, men vi har två olika varianter i alla fall. Så att båda heter Vision och den här heter då Vision Plus för att den här skapar även en skyddande hinna så att det blir avrinning. Men supersmidig, enkel glasrengöring utan någon ammoniak och några shady grejer i. Bara duscha ut, torka av, det kommer bli superrent och fint. Självklart gjort då för alla typer av glasrutor, även plastrutor på husbilar eller på båtar eller på rallybilar och sådär.
Och som sagt, det finns i en version då som även lämnar en lätt vattenavstötande hinna. Så att den är ju lite mer som en glasrengöring och en coating är samma. Men vill man liksom ha full power med rengöringen, få bort fläckar och fingeravtryck och alla möjliga grejer, då är det den vanliga Vision. Men det finns ju 2 olika alternativ beroende på vad ni vill ha. Här är våran APC som är en plantbaserad allrengöring. Tänkt för insidan av ditt fordon men fungerar precis lika bra i hemmet. Ingen av våra produkter har några F-talater eller några hormonstörande grejer. Så den är ju verkligen safe att använda, ja, men även i hemmet och överallt. Fantastisk produkt som även har en odörblockerare i sig, det vill säga den dödar dålig doft. Så om man duschar ut den här så kommer den liksom eliminera alla former av den typen. Fungerar på alla typer av skinn, alcantara, textil, plast, skärmar in i bilen och så. Finns i en mängd härliga dofter för att vi vet ju alla har lite egna preferenser vad man gillar för typ av doft. Så vi har ett rejält utbud med dem. Men APC allrengöring, som sagt, tänkt för insidan på fordonen, fungerar på massa andra ytor också, under motorhuven, till skorna, kläder, tält, duk. Alltså du kan ha den till allt möjligt, men framförallt prova den här gärna i hemmet också. Så plantbaserad, inga konstigheter i den, såklart märkningsfri som det mesta andra är. Och finns i massa härliga dofter. Och när man har rengjort insidan, då kanske man också vill återfukta och göra plast och sådana detaljer fräscha även på insidan. Och våran interior dressing, alltså hur översätter man det till svenska då? Interiörbehandling typ. Ni vet ju framförallt på lite äldre fordon och så kan plasten börja bli se tråkig ut, lite matt och såna här prylar. Framförallt också kanske på gummimattor och sånt. Då är den här grym. Så man rengör först med våran APC allrengöring. Sen är det bara att duscha ut den här i en duk, applicera på en yta, vända på duken, buffa av överflödet. Skapar en antistatisk hinna så att det alltså inte drar åt sig massa grejer. Den är även UV-skyddande så att du minimerar sen risken att plasten kommer liksom bli sämre framöver. Och fungerar på i stort sett alla ytor inne på bilen. Men såklart, den är ju tänkt för plast och gummi på insidan av ditt fordon. Här kommer vi till vårt mikrofibertvättmedel som heter Refresh. Jättetrevligt mikrofibertvättmedel för alla typer av syntetiska tyger. Så då primärt tänkt att använda i tvättmaskinen för att du ska på så skonsamt sätt men ändå effektivt kunna lösa upp alla vaxer och lackskydd och sådana grejer ur dina mikrofiberdukar och torkdukar. Spädes ungefär 1 kork per kilo, lite mindre. Kan vara supergrym att använda även på typ dina träningskläder, crosskläder och sådana som är syntetiska för att få bort lite unken doft och sådär. Så att supertrevligt mikrofibertvättmedel, eller ska vi egentligen säga tvättmedel för syntetiska kläder. Eller syntetiska tyger kanske. Repel som är vårat spolarvätskeadditiv. Det här är super nice faktiskt. Det är bara att öppna huven, hälla ner en sån här när du har fyllt på en spolarvätskebehållaren. Jättehärlig doft så du döljer den här trista spolarvätske liksom doften. Och sen skapar en fantastisk avrinning på rutorna. Så riktigt grym produkt. Den fungerar liksom, egentligen så är den ju superdryg. Så att vi säger att den är till typ 4-8 liter, men på 4 liter kan du nästan ta halva sån här och du kan använda en sån här till typ en hel lastbil också. Så riktigt trevlig produkt för er som inte vill stå och lägga världens jäkla glasförseglingar och sådana grejer. Så jätteenkel att få, mycket bättre sikt, vattnet kommer bara rinna av. Och den, doften blir också mycket trevligare på spolarvätskan. Prime som är våran panel wipe, alltså, eller slash typ isopropanol. Det här är ju en ganska nördig produkt, men den här är tänkt innan vi kommer till våra rejäla lackskyddssteg. Så är tanken att man ska liksom verkligen torka av bilen innan så man får bort fetter, vaxer, kanske rester från polermedel och sådana grejer. Och då är ju Prime grym, så det är bara att duscha ut, torka av och så löser den upp det. Så att det här är ju ett lösningsmedel, men ett ganska snäll variant på lösningsmedel. Så att primärt tänkt för det, den är faktiskt också en fantastisk typ asfaltslösare. Om man har någonting som verkligen har så här vrålgrott in, då kan man ta några duschar av den här och så kommer det bara rinna av på en gång. Restore är vårt polermedel som kommer i en sprayvariant. Jäkligt flummig, lite udda polermedel som faktiskt är en väldigt universell produkt. Så att den kan dels kutta ner till 1000 grit, alltså 1000 i våtslipapper, och kan avsluta hela vägen upp till 4000.
Så baserat på vad ni använder för pads och lite tryck och allt sånt där så kan man använda det liksom både som en heavy cut polermedel och även som en finishprodukt. Innehåller inga fillers eller några konstiga grejer som liksom kommer lägga sig som någon hinna. Så att det du ser när du torkar av, det är det du kommer få. Så att ett fantastiskt universellt polermedel som kan användas av alla. Man kan ha det på vanliga lacker, på gelcoat och i stort sett allting. Men det här är vårt polermedel Restore som är riktigt grym produkt. Här är vår glasförsegling, Magnify glasförsegling då. Kommer i en smidig liten påse som man bara river av här på toppen. Räcker till ungefär 3 stora rutor. Står man inomhus och det är lite mindre bil och så där kan det räcka till hela bilen. Men en sån här påse är tänkt till framrutan och på sidorutorna så du får en väldigt lång hållbarhetscoating som kommer hålla upp till 2 år eller ja, upp till 2000 mil. Jätteenkel att applicera, men precis som med allt annat, ju noggrannare man är innan, ju längre kommer resultatet vara. Så man bara river av toppen, lägger ut det på rutorna, låter det torka 10-15 minuter, torka av och sen så ska man ju helst låta fordonet stå så att det inte träffar vatten de första 12 timmarna. Men en superlång hållbarhetscoating, självklart utan PFAS eller några shady prylar i, men för rutorna då. Magnify Vax är ju precis som det låter vårat sjukt grymma hårdvax. Det här är bara mumsfillesmaskens, dels för er som gillar att stå och gnugga ner i garaget och vill verkligen ha ett så här hedligt vax. Det är 100% riktig kanuba, men innehåller även lite keramiska egenskaper. Så typ ett hybridvax med lång hållbarhet, jätteenkelt att applicera, bara dra några varv med din skumpad. Lägg ut på fordonet, låt torka en halvtimme kanske, buffa av, du kommer få fantastisk glans, grymt jäkla avrinning och bara att den fungerar hur bra som helst. Och i och med att vaxet är liksom, den innehåller även så att den fyller igen lite lättare tvättrepor och sådana grejer. Men ett klassiskt Canuba-vax modell ++. Och här har vi liksom, det absolut värsta vi kan erbjuda då i lackskyddsväg. Våran Magnify Coating som är ett fantastiskt lackskydd, jätteenkelt att lägga. En sån här liten 30 ml flaska räcker till 2 hela stora bilar eller om man har en lite större bil även till fälgar och allting sånt. Den här är ju lite nördigare, det här kräver ju liksom ett lite mer rejält underarbete. Så här kräver ju gärna att man har polerat det innan, att man spritar med prime och så. Man måste stå inomhus, man måste liksom låta bilen gärna stå in eller fordonet man gör under natten. Men jätteenkel att lägga ut, den kan ligga på uppåt en 10-15 minuter innan man torkar av. Men det måste ni liksom börja med en panel och testa vad ni tycker fungerar bäst. Upp till 36 månaders hållbarhet, den är lite scratch resistance, ger helt grym jävla avrinning, grym glans och ett härligt djup och väldigt bra skydd. Så den här står ju emot verkligen naturens element och är kemresistent och sådär och perfekt att ha i grunden för att sen underhålla med övriga sortiment. Som lite avslut på den här videon, ni ser det börjar bli ganska många kemprodukter. Jag tycker inte det var många år sedan vi bara hade 2, men det är ju superkul i alla fall. Men vi har ju också lite så här udda kort som ändå faktiskt är, vi har lagt ner massa energi på det, fantastiska produkter och först ut på det då är våra fantastiska handtvålar. Finns i 2 olika varianter, eller egentligen är det 4 varianter för jag ska visa en annan alldeles strax. Men finns med doft av blomster och en som är med apelsin. Jättetrevliga handtvålar som är superdryga och framför allt kommer ni få så mjuka och härliga händer. Så att det är inte bara en vanlig handtvål. Finns även för er som vill ha typ kanske till badrummet och sånt där man inte har riktigt lika mycket plats så finns det en liten mindre modell. Men alltså prova gärna den här. Alltså absolut, man kan tycka att den kanske är så här, fasen vad dyrt det var med en tvål, men alltså när ni har provat den, man behöver en liten ärta. Man får så mjuka och fina händer efter och ja, alla som har provat den här tycker att den är helt grym. Och Scrubby då, lite på samma tema, där är våran kropps- och hårtvål. Lite samma tema, jättehärlig doft på den. Man blir mjuk och fin när man använder den. Inga parabener eller eftalater eller några weirda grejer i de här prylarna heller såklart. Men tänk er, men ni vet ju en av de klassiska såna här 2-1-produkterna. Men det här är ju verkligen det på steroider. Grymt för håret, torkar inte ut någonting och sånt där. Men bara en ruggigt trevlig, kropps- och huvudtvål då liksom. Sen sist men inte minst, som jag har 2 hundar hemma, jag använder det här hela tiden. Och det är vårt djurschampo, Furify.
Jättebra mot djuren, torkar inte ut den naturliga fettbarriären, innehåller inga weirda grejer så att det börjar klia ögon och nos och såna här grejer. Perfekt för bara häst och typ en hund, katt och alla djur med päls egentligen. Så ett jäkligt härligt djurschampo som är lite vattnigare form för att man dels ska kunna blanda det typ i en petflarra, hälla över sitt djur. Eller om man har en häst så ska man kunna foama ut det och sådär. Så att jättetrevligt, innehåller inga konstiga grejer, aluminium eller något annat som djuret kan ta skada av och framförallt inga F-talater eller någon doft för den delen heller. För att djur mår inte bra av när de luktar konstigt och i deras värld konstigt liksom. Men det här var i alla fall vårt utbud vi har hösten 2024. Sen kan det komma en ny video framöver. Men hoppas ni i alla fall fick ett hum om hur produkterna ska användas, vad de gör. Och självklart så finns ju alla produkterna länkat nedantill där vi har specifika videos där vi mycket mer nördar ner oss på dem. Så att hoppas ni gillar videon och att det har hjälpt er lite. Och nu använder ni det här så kommer ni få sjukt blanka bilar och alla kommer bli nöjda och glada. Så vi ses i nästa video då. Ha det bra, hej då! Fan, det glömde jag ju. Nästan alla produkter finns i större volymer också. Så de finns i 1 liters, 5 liters, 25 liters. Även fat och IBC om det är något större företag eller åkeri och sånt där. Så att som sagt, större delen av produkterna finns ju såklart i större volymer. Det är ju samma produkter men i större dunkar då helt enkelt.